Hej, jag tänkte visa hur man ändrar eller lägger till rubriker på Wikipedia genom att använda Visual Editor. Man klickar först bara på redigera. Och sen så kan man bara skriva här i rubriken vad man nu vill att det ska stå. Och vill man ändra nivån på den så finns det en liten drop-down-lista här där man kan välja vilken storlek på den det ska vara. Och vill man lägga till en ny rubrik så tar man bara och skriver ett ord. Nu vill vi lägga till källor här och sen under till rubrik. Och sen så kan man lägga till vilka källor man nu har till den här artikeln. Och sen trycker man spara såklart. Så ändrar man rubriker.